Och så hoppar vi. Ja, bilen kan stå där. Det fanns någon röd gubbe här framme, så var beredd på att hoppa av. Jag cyklar lite zigzag. Wow. Jag märker det. Du får min yr. Ja, där. Jag hoppar av. Tack mig. Jag är dum. Yeah. Geronimo! Åh, jag klarade det. Nästan. Jag hade åkat krocka med en jävla sandbag istället. Och nu typ ryker min bil. Ja, typ 162. Va? Jag hoppade ner i vattnet men jag skadades typ halva HP. Jag dödade ner i vattnet framför er. Var sitter han? Menar du gubben där? Ja. Vad är det här? Vad är det här för jävla miffo? Alltså någon springer såhär zigzag mellan brofästerna för att såhär undvika att bli skjuten. Och han blir skjuten såhär varenda gång medan så jag springer bara rätt fram och inte blir skjuten alls. Hopp igen. Den gången ska jag inte in i... Men, det går ju inte att göra det. Åh! 360 med bilen, fast nu sitter jag fast i en annan bil. Alltså jag måste ta mig över på deras sida. Åh, shit. Vadå team kill? Va? Okej, jag fick en massa kills men jag dog själv. Fan dog jag då? Jag spånar fram på C2. Kör ner till den där jävla ön. Simma över. Flanka dem. Placera miner vid pansarvagnen. Färdigt. Jag tror ön var här nu. Ja, där. Ja, fast jag hade inte räknat på en jävla stenmur i vägen. Se, vart är pansarvagnen där? Nu gör jag så här. Jag ligger trea, jag ligger före dig. Sådär. Bara, hur i helvete då? LOL, den backade på mig mina. Jo, här. Det gäller att få headshot på båda. Det var också ett sätt att köra bil på. Någon skjuter mot mig. Det är jag. Så. Va? Vad fan tog ni? Vad fick ni?